Hej, kära lyssnare, och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån, podden skapad av hälsobolaget Holistik. Jag heter Sofia Mellström och idag har vi en mycket speciell gäst med oss. Jonas Parandian, kanske mer känd som Naprapat-Jonas. Många känner igen Jonas från Nyhetsmorgon där han delar med sig av sin kunskap inom hälsa och rörelse. Jonas har en unik resa bakom sig. Från naprapat och personlig tränare till en av Sveriges mest holistiskt inriktade hälsocoacher. Genom att utbilda sig världen över med allt från andningstekniker med Wim Hof till movementfilosofi med iDoportal, har Jonas byggt upp en helhetssyn på hälsa som inkluderar både kropp, själ, rörelse och näring. Och nu har han även författat en bok, Stillhet och rörelse som dyker djupt i hur vi kan hitta balans i våra allt mer hektiska liv. I dagens samtal kommer vi att prata om vad som inspirerade Jonas att tänka och arbeta holistiskt. Hans erfarenheter från överlevnadskurser i djungeln och hur hans syn på hälsa har formats av att arbeta med människor som har komplexa skadehistoriker. Vi kommer också att prata om kosttillskott och hur rätt näring och stillhet faktiskt kan stödja vår förmåga att hantera stress och få en hållbar energi. Något jag tror att många av oss söker idag. Så luta dig tillbaka och följ med oss när vi dyker in i ett samtal som handlar om att leva i balans och hur vi kan hitta vår egen väg till hälsa som verkligen kommer inifrån. Nu kör vi igång! Jonas, varmt välkommen till podden. Det är fantastiskt att ha dig här. idag. Tack så mycket. Det är fantastiskt att vara här. Jag tänker att Vi börjar lite från början. för Du har en otroligt spännande bakgrund med allt från naprapati och rörelseträning till att utforska både andning och naturens krafter i vildmarken. Men Vad var det som först ledde dig in på den här breda vägen inom hälsa? Fanns det något särskilt ögonblick eller en upplevelse som gjorde att du började tänka mer holistiskt? Mm. Ja, det har väl varit en, en resa. Men, eh, jag, jag idrottade mycket när jag var yngre mm. och spelade väldigt mycket fotboll. Och var skadeförföljd, Så jag var ofta drabbad av skador och tänkte att det var otur, att mm. det var liksom varför just jag hela tiden och, men sen så upptäckte jag styrketräningen okay. och började styrketräna mer och kände hur jag blev starkare och snabbare, men också att jag blev mer tålig eh, mm. mot skador. Mm. Um, och sen I den här styrketräningsvärlden så såg jag liksom att de som fick bäst resultat av styrketräning de var också väldigt noggranna med vad de åt och kosttillskott. Mm. Ja, ju mer jag liksom fördjupade mig i ett ämne så upptäckte jag liksom att det var... Um, det fanns ännu mer lager, ja. och de, de var väldigt noggranna med hur de sov och återhämtade sig. Och, så det, var, det har varit liksom en, mm. en, en, en liten resa. Mm. Okay. Jag tänker att efter att ha jobbat med många klienter som har sett dig som sista utvägen vilka mönster har du sett i hur vi hanterar vår hälsa och kroppar idag? Mm. Nej, men jag tror att ett mönster som jag sett hos många som kommer till mig med eh, som ser mig som sista utväg, det är att de, de har ju liksom tappat tron lite grann. De har fått höra mm. att nu finns det inget mer att göra. Okay. Eh, och De tror att de har testat allt. Mm. Och eh, att det... Eh, ja, eh, och När man liksom börjar fördjupa sig i vad de egentligen har gjort mm. så är det, inte ens liksom en bråkdel av vad som finns att testa på. Det kan vara att de har gjort någonting som är bra för dem mm. men de kanske har gjort det alldeles för lite eller för sällan. Mm. så att de de inte har fått de här önskade resultaten. Och jag tror att det absolut vanligaste, om man ska se till dem det är ändå att många liksom söker man kan säga liksom externa lösningar. Man tror När man har en smärtproblematik som kan vara komplex, då, att de tror att det behövs eh, man ett superpiller, eller en mm. superövning eller en guru som ska hjälpa dem. Mm. Men när man eh, går till botten av det hela så är det ändå de här liksom, fundamentala grundstenarna i hälsa. Det är liksom kosten, sömnen, rörelse, hur mycket stress de har, andningen. Mm. Eh, och ibland är det, det är liksom så himla... Det kan låta så himla enkelt så mm. att man liksom, eh, bortser från det där. Tror jag. Eh, och, så genom att bara se till grunderna så brukar vi ofta liksom få... Mm. Eh, så, you know, så Det tror jag var det, det svar på frågan. Ja. Ja, men absolut. och jag tänker En följdfråga. Blir de förvånade över att du kanske inte har några supertips som de kanske hade förväntat sig, utan att som du säger det sitter i ganska kanske, basala delar av livet? Mm. Ja... Det kan väl vara ett litet motstånd till det tror jag, från början. Men det beror också lite grann på tror jag, hur, hur man förklarar det. Mm. Om man, eh, för de kommer till mig och så tror de att ja, men det här är väl ändå den värsta ryggen du har sett. Jag opererar mig tre gånger och mm. ja, men jag, så har jag sett mycket värre, och som ja. har blivit bra. Så att jag, liksom, jag vet att det går att ja. bli bra. Men de, de tror att de är de värsta. Och, att Det inte finns, det kommer vara så här resten av livet. Mm. Så att Genom att bara någon tror på dem... Och att Det, liksom, att man, ja, det tror jag också är, kan vara ganska kraftfullt, att de får liksom tillbaka den här den tron på sig själva. Precis, viktigt. Mm. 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 Du har fördjupat dig i allt från naprapati till holis holistisk coaching under Paul Schick Och och movementträning med Idoportal. Vilken av dina utbildningar har haft störst inverkan på din syn på hälsa? och varför? Mm. Ja, Det är svårt att välja en. Jag tror att det har varit en, en resa. Men högskolan och den eh, fyra år långa utbildningen man, som man går och sen det här ettårs... Eh, det är ett året man gör efteråt för att få sin legitimation ja. när man är på sjukhus. Ja, ja, ja. Exakt. Eh, det var en väldigt bra grund. Mm. Eh, och sen som du nämnde, Paul när jag var i San Diego och läste han till eh, Holistic Lifestyle Coach Level 3. Det var väl en ögonöppnare för mig då som var ung i, och liksom att jag hade väl kanske varit ganska, eller väldigt dogmatisk, att jag trodde väldigt hårt på vissa saker och sen... Mm. Um, så det var väl en ganska kraftfull dörröppnare för, till den här holistiska världen. Mm. Um, men ja, det är svårt att välja en. Sen... Um, Vill du förklara hur de har påverkat dig på olika sätt? Mm... Um, ja, men den här... Um, Uh, utbildningen med -check, den fick mig att börja förstå hur viktigt det var med grunderna. Uh. Och, och Det kan låta så himla mesigt liksom, när man bara säger så här, men det, det är, det kan, de, de grunderna är så extremt kraftfulla. Mm. Och Speciellt liksom, när man förstår liksom, vad man behöver göra uh, och när man behöver göra vad. Så kan de, ja, uh, Det är verkligen... Uh, grunden, och sen så mm. blir det här liksom, runt omkring det blir lite extra. Men det är verkligen det, ja, de bitarna är extremt viktiga. Med Ido Portal så tränade jag i många år och var med i hans liksom, första mentorskapsgrupp. Och vi tillbringade flera veckor om året tillsammans, reste runt i världen och tränade. Och vi, ja, det var, vi tränade åtta timmar om dagen. Mm. och Då fick jag lära mig hur min kropp fungerar under liksom, så mycket belastning. Och hur man ändå kan träna och röra på sig så mycket eh, och vad man behöver göra för att kunna göra det. Det är, eh, är, det styrketräning, eller? är det, allt från styrketräning till träning med gymnastiska inslag till eh, contemporary dance, eh, modern dans och, eh, och ja Vi utforskade rörelser på många olika sätt. Vi kunde stå i, ja, i flera timmar och bara försöka balansera högt uppe på en, på en, liksom en byggnad eller vad säger man, Sån här byggställning, mm. bara för att utmana liksom höjden och balansen. kunde Vi stå liksom i flera timmar om dagen. bara stå stilla. Oj. Mm. Vad händer om ni trillar ner? Då, <laughs> eh, ja, då hade man dött, tror jag. <laughs> <laughs> Ingen säkerhetslina, då, eller? Nej, men det, ja, men det är väl en reflex. Alltså, om man känner att man tappar balansen så det är inte som att man faller som en... Äh, nej, mm. utan Då kanske man går ner på huk eller tar tag i nånting. Alltså, ja. mm. <laughs> det lät lite läskigt. Mm. Men Du har också varit med Wim Hof i Pyrenéerna mm. och äh, lärt dig om andningstekniker. Vad har du tagit med dig därifrån? Ja, det här var också väldigt länge sedan. Det var han blev så stor och känd. Så det var Vi var en väldigt liten grupp, det var jag och hans söner och så var vi några till som tillbringade en vecka i Pyrenéen ihop. Eh, och då var, liksom, andningen var en del. Eh, mm. Vi mediterade och så eh, badade vi i kalla bad varje dag. Eh, men en, en viktig grej, så också, som också... Jag vet inte om, han, om det kommer fram så mycket i hans filosofi i liksom sociala medier och så, men det är att vi, minst en gång om dagen gjorde vi någonting... Alltså för att utmana så något äventyrligt. Det kunde vara att vi Helt plötsligt när vi liksom körde med eh, bilen över en bro på väg till ett berg som vi skulle bestiga, Så kunde han ropa liksom, stanna bilen, stanna bilen. Så fick vi liksom... Nu ska vi ut, alla ska hoppa från den här bron ner i floden. Eh, mm. ja, nu vet du hur djupt det är här. Nej, nu hoppar vi! Och så skulle vi liksom bara... Så man var tvungen att utmana sig själv. Det eh, var en del av hans filosofi, att, att vi är gjorda för att få de här skjutsarna av mm. liksom, stresshormoner och göra saker som... Um... Adrenalinkicken. Exakt. ja. Mm. Mm. och Det tror jag är underskattat i den här världen vi lever i idag när man liksom lätt kan hamna i ett litet ekorrhjul och vi blir liksom lite tryggare och tryggare. hela mm. tiden. Och till slut lever vi i liksom, en eh, liten bubbla att minsta lilla grej upprör oss eller får liksom våra stresshormoner att skjuta i, mm. i taket. Och, eh, men genom att göra sådana där saker så tror mm. jag att man kan bli mer stresstålig mm. mot, den här, ja, men mot räkningar eller fakturer eller mm. liksom, eh, den här vardagsstressen. Och sen så tror jag att... Eh, ja, livet handlar liksom också lite grann om att leva och ta för sig och gör, testa på och utforska och mm. äventyra lite grann. Utmana sig själv lite mm. grann. Mm. Ja. Tillbaka till de här andningsteknikerna. tänker jag, mm. eh, för Det är ändå ett sätt kanske att hantera stress och uppnå en bättre hälsa. Var det är så du lärde dig? Ja. Um, absolut. Andetaget är ju någonting som man kanske tar för givet. för Det bara kommer och mm. går. man behöver inte tänka på det. Mm. Men det är ju också någonting som vi kan ta kontroll över och bestämma hur vi ska andas. Mm. Och Uh, hans andningstekniker handlar ju mycket om här, liksom kontrollerad hyperventilering som följd av att man håller andan. Mm. Så att när man gör de här uh, uh, andningsövningarna så frisätter i kroppen väldigt mycket stresshormoner. Mm. Och sen, uh, efter man liksom, efteråt så kommer, blir det någon slags hyperkompensation när man kommer ner i ett väldigt lugnt stadie. Mm. Så att det är balansen av skjutsen av mm. stresshormoner och sen, Stillheten. Så att man kan absolut, det är någonting som vi har tillgång till när som helst. Mm. och Om du vill bli mer fokuserad och alert så kan du eh, andas snabbare. Mm. och Vill du lugna ner nervsystemet så kan man ta lite långsammare och djupare andetag. så Det är ett extremt kraftfullt verktyg att kunna mm. styra den inre kemin. vilket av om det man vill aktiverade det uh. sympatiska eller parasympatiska. om man vill, Kroppens fight or flight eller rest and digest. Mm. Mm. Eh, jag tänkte Vi ska prata om överlevnadsträning. För du har ju genomgått överlevnadskurser i djungeln. Eh, en miljö som kräver total närvaro och anpassningsförmåga, förstår jag. Kan du berätta om en sån här, hur en, en sån utbildning går till? och, och Vilka insikter tog du med dig? därifrån? Mm. Ja, det, jag har gjort många överlevnadsutbildningar mm. runt om i världen. Men den här i djungeln, det var i Amazonas i Guyana. Mm. Och det var tillsammans med en SES-soldat, en brittisk SES-soldat som heter Ian som tyvärr gått bort nu. Och sen de loka, några lokala amerindianer. Mm -hmm. um, och då Först flög vi in till den här indianbyn djupt inne i djupaste Amazonas. Och sen gick vi ännu djupare in och sen åkte vi längs floden ännu djupare in. Och där hade vi Eh, ja, utbildning i djungelöverlevnad. Och, dels var den här ä, militära sidan mm. var, som vi fick av Ian, hur eh, militär djungelöverlevnad... Och sen så tillbringade jag mycket tid med indianerna och liksom hur de eh, levde i djungeln. Uh -huh. För dem är det ju liksom inte... Är det skillnad på, på de överlevnadsteknikerna? Ja, det är alltså För oss som besöker där är det ju kanske liksom något av det tuffaste man har gjort. Och man liksom Det är kämpigt. Och sen, ja. är man har på sig liksom djungelkläder och kängor och de springer runt i flipflops. För dem är det, är det de är ju en vardag. Mm, så det handlar ju liksom... Så att, eh, det är stor skillnad. De vet exakt. Det är ingen ansträngning för dem för att få mat eller veta vilka växter de ska plocka eller hur, mm. vilk, hur de ska liksom navigera i den här tjocka, täta djungeln. Mm. Det är ganska speciellt om man inte har varit, när man har gått mycket i andra skogar, så är det oftast liksom nivåskillnader. Mm. Så man kan komma upp på en höjd och så ser man och får en liten förståelse för mm. hur det ser ut, geografin och vart man befinner sig. Men i, i djupaste Amazonas där är det i stort sett alla träden är nästan exakt likadana. och djungeln är och är och Man ser liksom bara någon meter framför sig. så att Väldigt snabbt blir liksom disorienterad. Ja. Mm. Men det, de, de, har, de har koll på det mesta. Ja, mm. Häftigt. Och den militära övningstekniken, då, eller man ska säga, hur, hur var den då till skillnad? Den är lite mer strukturerad, ja. och eh, viktiga alltså prioriteringsordningar vad man ska tänka på, det här behöver man göra först, det här... Mm. Eh, att man, en viktig sak att ha med sig är ju att... Det fick, eh, att man, man, ett stort misstag många gör det är att man kanske går vilse eller gör, tar mm. något beslut som är dumt. Om man hamnar i en, liksom, en, en överlevnadssituation i mm. djungeln är det, det bästa man kan göra det är att stanna på stället. Då är, okay. då är det lättast att bli hittad. Eh, mm. För så fort man börjar irra runt så blir det svårare för alla inblandade. Uh. Så Om man går gått vilse att man stannar kvar på stället och försöker liksom göra ett läger där och se till så att man klarar sig på platsen. Eh. Och eh, Det jag fick lära mig av indianerna det är att djungeln är en väldigt trygg plats. Eh, Guyana kallas för Land of the Giants. Och, eh, Uh, um, Guyana kallas för Land of the Giants och där... Um, av någon anledning så är... Liksom, djuren där är mm. större än på andra delar av jorden. Mm. Uh, och De har jaguarer, kajmaner, världens giftigaste, ormar, och spindlar och skorpioner. Och, um, men... det finns in, Ingen av djuren liksom är ute efter att komma och ta en utan bara mm. man respekterar djuren om man till exempel ska plocka upp en pinne att man kanske petar på den först med en annan pinne. Man kollar vart man sätter fötterna. Mm. Eh, om man ligger och sover, det är inget djur som, kommer liksom, som är ute efter den och kommer och tar den. Och eh, efter att ha tillbringat liksom några dagar där med indianerna och, och verkligen kunde känna det, att det var, det var en trygg plats, mm. så var det mycket lugnare sen när man skulle... Eh, för sen var det en som isoleringsfas, när man ska klara sig helt själv då i djungeln mm. eh, med begränsad med utrustning. Och då Mm, då är det en trygghet om jag alltså med att, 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 att djuren inte kommer efter. De är inte ute efter det nej. nej. Så det tror jag när man har sett många här dokumentärer mm. och så och det berättade i att han, det kommer många till honom som mm. ska spela in såna här naturfilmer mm. och så vill de att det ska se lite häftigt ut Oj, här är en giftig orm mm. och där är den och då berättade han ja då vill de att jag ska stå bakom ett träd och peta på den här ormen så den börjar fräsa medan de filmar så alltså det, mm. det det, det ja. så han gillar inte det där egentligen för i, det, för, det förmedlar en, en syn kanske som inte är helt, eh, mm. stämmer, Men sen så klart kan man ju... Mm. Eh, om man tar liksom inkräktar på dem eller mm. gör någonting så kan det ju... Skrämma dem? Eller absolut. Så. Ja. Mm. Men den absolut största faran det är en själv, mm. att man skadar sig själv. att man går vilse. Mm. Och sen nummer två, det är myggen. Mm. Så det är liksom... Ja, jaguarerna kommer inte ens på liksom tionde Nej. plats, tror jag. Men det är kanske de som man ja. är mest rädd för. Mm. Så, eh, av, av allt det här du berättar, vad tyckte du var mest utmanande för dig själv? Då? Förutom kanske myggen här. Då. Mm. <laughs> vad var mest, den största prövningen? Den största prövningen för mig i djungeln, det var... Jag brukar vara, jag, um, brukar vara väldigt duktig på att kunna göra upp eld ja. överallt. Eh, där var det väldigt svårt att hålla liksom elden vid liv för mm. att skifallen som kom var så kraftfulla. Ja, första natten så liksom, jag, hade jag tyckte att jag hade byggt ett ordentligt tak. Jag hade liksom i timmar samlat eh, eh, löv och flätat mm. ihop och lagt. Liksom, Eh, Träribbor och... Så att nu har jag ett ordentligt tak. Eh, men redan liksom första natten när skyfallet kom så blåste det, liksom, det bara blåste ett hål i okay. ett av eh, mina skydd. Så att, och då slocknade elden, uh -huh. och jag hade ingen ficklampor eller eller någonting. Så att då är det helt kolsvart. Uh -huh. och från sex på kvällen till sex på morgonen då är det så mörkt att man ser inte ens handen framför ögonen. Så jag visste liksom inte om jag hade ögonen öppna eller stängda. No. Eh, så det var liksom utmanande. Och då får man ligga där på sin brits som man har byggt eh, 60 centimeter ovanför marken, och så får man ligga där i tio timmar och vänta på att det ska bli ljus samtidigt som myggen långsamt äter upp Jag tror jag fick 400–500 myggbett varje natt. Trots kläder och så? då? Ja, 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 den, ja. ja, de myggen där de var... var som, ja, ja var som... Eh, <laughs> som svenska mygg, fast på mm. anabola steroider. De var väldigt snabba. Det är liksom mm. Här känns det som att de är långsamma. Man kan lätt liksom slå mm. dem och fånga dem, men det var, mm. ju, det var ingen idé. Så först la jag mig på ena sidan, mm. så fick de äta sig loss där. Mm. Och så fick jag mig på andra sidan, mm. så fick de gå loss där. Mm. Du, en sån här resa kräver ju både fysisk och eh, mental förberedelse. Tänker mm. jag. Tänker Eller väldigt mycket. Klarar, klarar de flesta människor av det här? Eller Vad tror du? Vad säger det om människan? Liksom? Mm. För någonstans så har vi ju inte haft all den bekvämlighet vi har idag. Från början. Nej. Har vi bara glömt bort? Ja, det tror jag. Att det, det är, jag tror inte att det krävs så mycket fysisk och mental styrka. egentligen faktiskt. Mm. Utan det är- När man får se indianerna, framför allt... Då, hur de, det är ju deras vardag. Mm. Eh, och att, det går att leva så ganska liksom, ansträngningslöst eller besvärsfritt mm. så, så tror jag absolut att det är liksom en utbildning för, som de flesta skulle klara av väldigt bra. Och eh, Det kan ju vara ett väldigt stort steg för någon men jag tror att det skulle också vara väldigt givande. Mm. Mm. En utmaning, helt enkelt. En ordentlig utmaning. Ja. och Att man skulle komma därifrån och känna sig... Liksom att... Jag klarar det här. Det ja. för det är en av kanske de tuffaste eh, överlevnadsutbildningar man kan göra mm. och som privatperson, om man inte är i det militära. Mm. Eh, och då, då klarar man det. Men då tror jag att man kan känna ett lugn i många andra situationer också. Har mm. mm. jag klarat det här, så klarar jag resten, så att säga. –Ja. <laughs> ja. Det var det du sa tidigare, om att vi borde utmana oss själva lite grann för en ja, adrenalinkick, om, om inte annat. Då. Mm. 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 Men du har dessutom varit med i något som heter Ensam i vidmarken mm. ett eh, program där du fick möta extrem fysisk och mental utmaning. Vill du berätta om det här programmet och vad ni gjorde, eller du gjorde? Mm. Ja, det var ett tv-program som... Eh, vi var åtta deltagare mm. som... Eh, blev utplacerade var för sig i eh, norra Norge. Och Det här var i oktober, november, eh, så det var väldigt kallt. Och eh, Vi hade begränsat med utrustning, mm. så man var helt själv. Det var inget kamerateam, eller så Så man hade en huvudkamera och sen två gopros. Eh, och så skulle man då ja, helt enkelt se hur länge man kunde överleva själv där. Eh, och så hade vi en... Eh, gps som man kunde använda i nödfall och mm. när man använde den då var det liksom att då... Eh, jag drar mig ur. Exakt, uh. ja, precis. Eh, och den som klarar sig längst helt enkelt eh, vinner tävlingen då. Mm. Hur gick det? <laughs> eh, jo, men det gick. Eh, jag måste ändå säga att det gick väldigt bra. Jag mm. hade väldigt fina dagar. Jag var där mm. i 36 dygn. Eh, Ja, Jag hade liksom inte någon jobbig eller tråkig dag. Jag hade det väldigt bra. måste jag säga. Det hade varit mm. en liten dröm av mig att få testa på att... Ja, just det här, hur länge klarar jag mig själv i vildmarken utan mm. medhavd mat och med begränsad utrustning. Så Det var en eh, väldigt liksom spännande en spännande utmaning att få testa på. Men... Jag eh, tror det var kanske... Ja, men där det runt dag 30 så var det en storm som förstörde mitt fiskenät. Mm. Ehm, och efter det så fick jag ingen fisk. Mm. så de sista, Den sista veckan så åt jag ingenting och jag hade redan gått ner ganska mycket i vikt. Mm. Ehm, så Jag tror att jag hade gått ner runt... Nu vet jag inte om jag säger fel. Men... Ja, men jag tror att det var 18 kilo, ja. så jag vägde 56 kilo. Mm. Ehm, och Då sa läkarna att de tyckte att jag vägde för lite, så mm. att de tog ut mig ur tävlingen. Okay. Och Det var hjärtkrossande. Alltså jag, var, jag kände mig inte alls klar med den där platsen. Du kände dig som en förlust? Det där lite grann. Ja, men jag kände mm. att jag liksom hade minst två veckor mm. kvar i mig. också. Oh, ja. Ja, jag hade liksom bara gått sparat på energi. Så att det var, och så gick det så fort. Jag fick liksom inte ens chansen att säga hej då. till platsen. Mm. Och Jag hade suttit där mm. och mediterat flera timmar om dagen, så jag hade liksom fått en stark eh, anknytning. Och, Ja, Det var liksom mitt hem, och så, uh -huh. så helt plötsligt. Och nu får det inte vara kvar. Och så var det var liksom bara att åka. Uh -huh. Jag hade velat göra liksom en ceremoniell eld och tacka någon gång kanske. Du låter så stark, en sån enorm överlevnadsförmåga. Men jag tänker så här, gemene man, nu då, som skulle göra en sån här övning mm. hur ska man förbereda sig? Då? För det är både mentalt och fysiskt, det Ja. Eh, jag tror att... Det vikt, en viktig sak är att kunna göra upp eld, för elden är väldigt viktig. Um, och Det såg man det var vissa deltagare som inte var bra på det. och mm. Då spelar det ingen roll om du får liksom fisk eller om du inte kan tillaga den. Mm. Och elden håller ju också varm, mm. eh, men det också ger också en trygghetskänsla. Alltså även fast man är ensam så blir det ändå något slags... En Sällskap. Eld. Ja, mm. Exakt. Mm. Eh, jag kan sitta och kolla in ja, eld i flera ja, timmar och det, ja. och det är bara mysigt att sitta och mata den och peta i mm. den. Och, eh, på kvällarna så la jag alltid i stenar som blev varma som jag tog med mig in i sovsäcken för det var väldigt kallt. Eh, mm. Så att den elden är väldigt viktig. Ja. Eh, sen så tror jag också såklart att det är bra att bygga ett hem som eh, skyddar en från vind och vatten mm. och som håller värme. Mm. Eh, jag byggde en, lite, en väldigt enkel konstruktion eh, som är en, eh, som en tipi, som ett, ett tält, i princip mm. med mm. en tri, tri, tripod med tre stycken träd och mm. sen, eh, en presenning runt. Mm. Och Sen så hade jag en eh, granrisbädd, och den la jag väldigt mycket krut på. Man brukar säga att ungefär 30 centimeter tjock granrisbädd mm. eh, jämfört med ett sånt här... Um, Budgetliggunderlag, ja, budgetlig mm. exakt. Okay. Och jag hade väl kanske 120. Så, uh -huh. så jag hade liksom en väldigt fluffig och skön säng mm. som jag sov liksom varmt och gott i. Där tillbringade många timmar. Mm. Eh, och den tredje saken det är maten. Då. Och I det här fallet så var det ju fisket. Att, mm. eh, för det var ju svensk och norsk jaktlag som gällde där. Att Man, inte, ja, man fick inte göra fällor eller jaga mm. djur på land. Men, eh, så Det var fiske som gällde. Um, och Det var ju så sent på året, så att det fanns ju liksom inga ätbara växter egentligen. det fanns mm. så Absolut att man kan gräva efter rötter och det fanns mm. lite eh, övermogna bär, och så där, men inte som gav så mycket. så Det var, det var fiske, och um, det är väl någonting som jag ja, fallerade lite på. Jag har inte så stor erfarenhet av att lägga nät från land utan båt. Mm. så att jag, um, Det var väl två tillfällen som jag fick... Så Jag får riktigt stora laxar mm. som jag eh, varmrökte. Och då, en sån lax räckte ju i mat i tio dagar, mm. så jag kunde äta liksom ett halvt kilo lax om dagen. Mm. Eh, men, eh, men det var... Det tror jag... Ja. Eld, eh, hem och mat är väldigt, väldigt viktigt. Och sen så mm. vatten, såklart. Men det, i, i Sverige och Norge är det mm. väldigt enkelt i naturen att mm. få för rent dricksvatten, men det är det ju inte kanske på alla ställen i världen. Mm. Som till exempel i Amazonas, där... Ja, vattnet i, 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 i floden där är ju brunt. Mm. och Det måste man koka innan man dricker, för det är fullt okay. av parasiter. Och, mm. och så att Det är en utmaning när... Eh, då måste man kunna göra upp eld för ja. att ens dricka vatten. Ja. Mm. Och skyfallen, då? När regnet kommer i, i skyfall, om jag samlar upp det? Ja, det, skulle man kunna, det kan man ja. göra, ja, ja. absolut. Ja. Ja, men då måste du också ha någonting att fylla upp dig i. Och, mm. Men det kan, det, det kan man absolut ja. göra. Ja. Mm. Du, och jag måste gå tillbaka till Amazonas. Där, för jag funderade lite på det här med 400–500 mm. och Då tänker jag, hur mådde du efteråt? Alltså, det blir nästan som en anafylaktisk chock tänker jag, att eh, kroppen måste ha reagerat. Hur mm. var det? Ja, jag var väldigt trött på dagen. för Jag det det hade svårt att sova på nätterna. I vanliga fall så kan jag somna i stort sett vart som helst. i vilken position som helst. Mm. Men där var det dels liksom för att jag verkligen blev uppäten av myggen kändes mm. som. och sen ja, alla ljuden. Alla skyfallen. Mm. Jag tror liksom runt tre, fyra på natten så började vrålaporna skrika. Har du hört en vrål, någon gång Nej. Det låter liksom som någon mm. slags urdjur eller dinosaurie. Ja. Liksom, någonstans från djungeln så började en sån apa skrika mitt i natten. Ja. och Sen började någon annan svara, och sen bara det rullade det där, ja. ljudet runt om i djungeln. Um, ja, så att det var, jag var väldigt trött på dagarna. Ja. Och jag tror det var liksom En stor anledning var väl myggbetten. Dels att jag hade fått så många myggbett men mm. att jag inte kunde sova på grund av att man blev uppäten hela tiden. Ja, just mm. men du, och så tänker jag även att det här kliar eller att det är lätt händer en olycka. Man får ett skärsår eller någonting. Det mm. är ju så fuktigt. Mm. Så ett sår, hur läker det ihop? Ja Det läker inte så bra i, i djungeln. Det är precis ja. som du säger. Det, dels är det väldigt fuktigt och det är... Av en annan bakteriekultur som man kanske inte är van med, Det känns som att det är väldigt aggressivt. Eh, så att En del av överlevnadsutbildningen det var mm. att man två gånger om dagen skulle gå ner i floden och tvätta sig ordentligt. Mm. Eh, och Då går man ner i det här bruna vattnet, mm. eh, och där i floden så finns det... Kajmaner, som är stora alligatorer. Mm. Eh, det finns eh, elektriska ålar, och, men framför allt så att Så fort man gick ner där och, så stod man och liksom tvättade sig, då kommer pirajorna, och de, de, de är inte farliga för människor, Nej. men de är nyfikna. så att De är liksom där och nafsar lite grann. Okay. så Man står där i vattnet, och så kommer liksom massa små fiskar som är liksom och på en massa är och grann. Och så mm. ska man försöka tvätta sig, och hålla koll på så att det inte kommer några stora kajmaner. Mm. Mm. Eh, så det var en dag som jag kände att nu orkar jag inte, jag var så trött, jag var nu orkar jag, inte jag Det var på kvällen också mm. och det hade börjat skimma. Och jag kände att nu orkar jag inte jag gå ner och tvätta mig. För mm. jag eh, eh, ja, jag var helt slut. Mm. Nu lägger jag mig bara. Men jag hade fått ett litet som knappt, det var knappt ett sår. Men det var någonting från, man håller ju på att gå in tät djungel mm. på dagarna. Så det var ett litet skrubbsår på tummen. Som här hemma i Sverige så hade jag inte ens lagt märke till det. Men, mm då här mitt i natten, liksom bara några timmar senare, då vaknade jag av att liksom då hade jag, alltså då bara bultade det i hela handen mm. ehm, och då fanns det ingenting jag kunde göra för då var det så mörkt. Jag kunde mm. liksom inte gå ner till floden då, ehm, så då fick jag ligga med den där smärtan och sen på morgonen när det blev ljus så såg jag hur, liksom, ja, på bara några timmar då hade tummen blivit ja, men dubbelt så stor och den var svullen och då fick jag gå ner Istället, bara för att jag hade skippat den där en ja. gång på kvällen innan går och bada så fick jag liksom tvätta mig tio gånger var, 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 varje dag sedan framöver. Ja. Mm. Det är så fascinerande. och Vi kommer tillbaka till både Vilmarken och eh, djungeln. Av ah, det du berättar tänker jag, så låter det mer som mental styrka än kanske fysisk uthållighet, eller är det en kombination? Mm. Vad, vad är viktigast, tror du? Eh, ja, jag tror att... Kanske kunskap är det viktigaste. Mm. Eh, har man det då behöver man liksom inte vara så mentalt stark. tror jag utan då, då vet man vad man ska göra. Och det är, för att Vi kommer ju liksom från naturen. Mm. Det är vårt hem. Eh, mm. så gäng, vi har ju liksom bara avlägsnat oss och förlorat den här kunskapen hur man ska leva vad man ska äta, eh, hur, hur man ska bete sig. där Så att jag tror att... att man, om man kan hitta ett lugn Um, det kanske kan man räkna som en mental styrka. Då, att, för att ett stort misstag som många gör det är... Liksom när man blir... Om man inte har ätit mm. om man inte har sovit bra, energinivåerna är låga... Mm. Dels då är det lätt hänt att man kanske blir mer rädd. Um, man blir mer lätt hänt att man tar felaktiga beslut. Uh, kroppen svarar inte på samma sätt. så är det är att lätt Man kanske halkar eller trampar snett. Mm. Och, um, så om, man är van, om man har utsatt sig så här några gånger och förstår och vet hur, att kroppen, eh, hur den reagerar när man inte har ätit på länge mm. och inte har sovit mycket... Eh, att Man kanske måste gå lite långsammare. Mm. Eh, göra saker i slow motion, mm. inte stressa fram. Eh, en grej som Ian sa det var think twice cut once. Så till exempel mm. om man ska, när man ska bygga sitt shelter, Eller sitt, skydd, mm. Mm. sitt överlevnadsskydd då... Att man ska vara sparsam på energin. Mm. Eh, för man vet inte när man kommer äta nästa gång. Mm. Och att, eh, ja, Istället då till exempel för att... Ja, men nu, jag tror att den här eh, pinnen blir tillräckligt lång för, som jag ska kunna använda i det här fallet. då. Mm. Och så eh, hugger man den och så kommer... Eh, den var lite för kort. Ja. Då är det bättre liksom, men okay, nu tar jag ett god tid på mig Och kommer den här räcka? Ja, men det räcker. Så att man liksom, eh, istället för att liksom hugga ner en till pinne sen. Och, mm. Så att man verkligen gör det lite långsammare och tänker igenom saker. Mm. istället så att man behöver göra om det. Och, mm. En sak i taget. Mm. Ja. Mm. Vi är tillbaka till liksom de, de här basala behoven då, av sömn och, och näring. Att hur viktiga de är. och Har man ordning på det så... Klarar man det mesta? Ja. och att eh, Man har ju fått höra liksom hur... Vatten är ju... Det vet vi, alltså, utan vatten klarar blir oss i två, tre dygn, kanske. Mm. Men sen så blir det liksom livshotande. Mm. Och med mat så har man ju fått höra att man kan klara sig i flera veckor. Men redan efter några dygn, i en sån där överlevnadssituation mm. så börjar kroppen bete sig annorlunda. och Så att det är... Mm, det, det, ja, det, det, mm. Näringen är också viktig. Mm. Jag tänkte att vi skulle gå tillbaka till... I, i introt här så pratade vi om att du har skrivit en bok, Du har släppt din första bok eh, Den som heter Stillhet och rörelse. Eh, var det någon speciell upplevelse som inspirerade dig till att skriva den? här boken? Eller Hur, hur kom den till? Jag kände väl att jag har ju... Jag kommunicerat mycket på sociala medier, mm. framförallt på Instagram. Eh, och Det är väl ett format det är väldigt liksom kort och snabbt. Mm. kanske och Sen har jag varit med en hel del då i, i morgonsoffer och så där, på tv. och, och, och Det går också väldigt snabbt. Mm. Det går undan. Mm. och Jag har väl känt att jag har... Att jag liksom kanske inte riktigt hela jag kommer fram. och att En eh, bok har, har känts som... ett som ett, eh, ja, men ett medium som jag själv gillar att har, så har jag liksom fått säga saker lite mer ordentligt. Mm. Mm. Jag tänker precis som du säger, att eh, både, både Nyhetsmorgon och allt vad det är är det korta tips, snabba råd och så vidare. Mm. I boken, här, finns det något mer liksom, röd tråd du vill att läsarna ska ta med sig? Är det något du vill att de ska extra fundera över? Eller? Ja, men det kanske är lite grann det vi har pratat om nu. att jag tror det är ju väldigt ofta som man frågar liksom, vilket är det bästa tipset. eller en, mm. Vi vill gärna ha quick fixes och mm. snabba lösningar mm. men att um, det många gånger kanske är saker som behöver få ta tid. Mm. Men att det kanske är små saker som ja, under tid kan göra väldigt stor förändring om man, om man gör det regelbundet och gör det ordentligt eh, och jag vill kunna förmedla med boken att, det liksom, ähm, ja, att man läsaren kanske får liksom, tillbaka en tro på sin kropp, för att vi, mm. våra kroppar... In, äh, vi besitter sån en enorm visdom och kunskap. I, alltså vi klarar av så mycket mer än vi tror. Mm. Och, um, bara man ja, blir lite mer närvarande och tillå så, kan, ja, så kan man tillåta den här kraften att få komma fram. Mm. Mm. Jag tänker just där på titeln, då. Också, stillhet och rörelse. Eh, och rörelse är vi kanske bekanta med. Vi är ganska, pressade, vi är stressade. Vi ska prestera, det är karriär, det är allt möjligt. Men du lägger, lägger ganska stor betoning vid stillhet. Mm, ja, lika mycket betoning på stillhet som på rörelse. Halva boken handlar om stillhet och andra halvan om rörelse. Mm. Mm. Tänker, vi, tänker du att människan kanske nästan har svårast för stillhet? Har vi glömt bort... Mm. Lite som du säger, så här, en sak i taget. Mm. Jo, men absolut. Om man, jag tror att om man ser på hur vi, den moderna människan, lever idag mm. om man jämför med hur våra förfäder levde mm. och hur mycket naturlig stillhet som fanns då, mm. i, dels under dagen... Alltså det var inte så att vi hade... En åtta timmar lång arbetsdag, och vi var tvungna att vara på vissa platser. och Man eh, matades med... all typ av, eller idag matas vi av all typ av stimuli. allt från starka ja. lampor och bullrig eh, stadsmiljö till mm. eh, eh, sociala medier och underhållning som eh, kan konsumeras dygnet runt. Och på, förr, så var det liksom, när det var mörkt, så var det tyst och stilla. Mm. Och äh, Även under dagarna... Så hade man mycket mer tid för stillhet. Mm. Och den stillheten är så enormt viktig för våra hjärnor mm. och för våra kroppar. Mm. Eh, så Det tror jag absolut är någonting som den moderna människan... Att det, kan, det kan vara en utmaning mm. att försöka skapa de här tillfällena av stillhet med alla frestelser som finns. Och Ja, men precis. Jag kom osökning osökning på frågan hur man ska hitta den här balansen då, hur mm. man ska skapa en stillhet i den här moderna världen. Mm. Ska vi sätta oss i ett rum och meditera, och så vidare? Eller hur kan jag enkelt hitta den här balansen? tror du? Mm. Jag tror att det finns många olika vägar mm. att gå. Men en av de absolut mest kraftfulla vägarna är att göra sig själv närvarande. Mm. Eh, för jag tror att om man inte är närvarande, om man inte är här och nu mm. så kan man bara vara på ett annat ställe, och det är uppe i tankevärlden. Mm. Och när man är i tankevärlden så är man antingen i det förflutna eller i framtiden. Mm. Och våra tankar är så extremt kraftfulla eh, för våra förfäder, när de heter det, var jagade av en sabeltandad tiger till exempel, mm. så frisätter ju kroppen stresshormoner som gör mm. att kroppen gör sig redo för att fightas eller fly. Och Det är en överlevnadsinstinkt som gör kroppen redo till max. Och, um, men våra tankar mm. är lika kraftfulla som en sabeltandad tiger. Så man kan sitta på en lugn middag eller vid en poddinspelning eller, och så kommer man plötsligt på någonting. Och Just mm. ja, det här skulle jag ha gjort. Eh, jag skulle ha svarat på det där mejlet. eller... Mm. oj jag måste hämta barn, eller vad som helst. Och det är... Eh, då kan de tankarna få kroppen att frisätta exakt samma hormoner. Mm. Och vi tillbringar väldigt mycket tid i tankevärlden, mycket mer än vad vi tror. Mm. Vi, vi är eh, omedvetna om hur mycket tid vi tillbringar där. Ja. Så en väldigt kraftfull sak det är att dels kunna liksom förstå när man är där mm och hur man kan lära sig att komma hem, brukar jag kalla att göra sig mm. själv närvarande. Mm. Och det kan Du göra med... Du kan göra dig själv närvarande med allting annat som är närvarande. Och Det är allt du se, kan se på, mm. allt du kan lyssna till mm. allt du kan lukta och smaka på och allt du kan känna och ta på kan du göra dig själv närvarande med när du vill. Som till exempel ditt andetag. som du har. Och liksom, om man känner att... oj, Och så kan man bara... Känna på andetaget. Hur det känns det nu? Hur känns temperaturen på inandningsluften in genom näsan? Känns det tungt eller trögt? Så kan man lämna den här tankevärlden och mm. landa i sig själv. Och eh, så Det är väl nummer ett, att göra sig själv närvarande. Och sen mm. Nummer två är väl... Nästa steg det är väl att börja förstå vad är det som gör att jag lämnar Nuet och försvinner mm. iväg i tankevärlden. Så att börja eh, ja, klura ut vad det är som triggar mig att lämna, eh, lämna den här platsen här och nu och försvinna iväg. Mm. Är det liksom någon slags försvarsmekanismer eller copingmekanismer? Vilka triggers har jag som gör att jag flyr iväg i tankarna? Mm, det tror jag är det absolut kraftfullaste man kan göra i dagens samhälle för att minska stress och mm. skapa mer stillhet. Leva mer i nuet och mm. kanske inte oroa sig i onödan. Nej, om man oroar sig, då är man inte närvarande. Nej. Om man, eh, eh, då är man i framtiden. Eh, så, så om man är i det förflutna eller i framtiden... Framtiden kan ju också vara liksom oro, det kan också vara drömmar. Så, att, eh, så det, det är verkligen ja, att förstå, förstå den här... Vad som, när man är i tankevärlden, och det är inte så, mm. så himla lätt men när man, kunna börja, när man kan börja observera och förstå mm. eh, och liksom den här definitionen av vad som är här och nu och vad som är i tankevärlden mm. då, då kan det vara lättare att... Eh, ...släppa taget? Ja, liksom. exakt. Ja, ja. Ja. Tappar du själv balansen någon gång? Ja, det gör jag. Mm. Och det är mycket lättare också om jag till exempel har inte sköter mina grundstenar i hälsan mm. Um, om jag har sovit dåligt eller har dåligt med energi eller, så blir det mycket lättare att försvinna iväg i tankevärlden. Mm. Mm. Många av våra lyssnare är både kost och kosttillskott viktiga delar för, för hälsan. Hur ser du på balansen mellan att just få näring från maten och komplettera med kosttillskott? Jo, extremt viktigt. Mm. Um, det är ju Kosten är ju liksom själva grunden, mm. eh, som också som är en av de här grundstenarna. Mm. Enormt viktigt att ge kroppen... för Det är liksom inte bara energi, mm. det är inte bara bensin. Vissa brukar jämföra att kroppen är som en bil, och maten är som bensin men mm. det vi äter är också, blir också våra byggstenar. Mm. Så våra celler byts ut all, eh, mot det vi äter. Mm. Och, Ja, jag tänker att eh, kosten är en väldigt viktig grund. Och sen så, eh, Vi lever ju också i ett samhälle idag där det är inte är jordarna där saker odlas, mm. urholkas på vitaminer och mineraler och det blir lite mindre mineraler i mm. eh, frukt och grönsaker. Och, så det, då kan det vara bra att ha eh, kompletterande tillskott. D-vitamin mm. för oss som lever i Norden är mm. ju... Är nästan essentiellt för att eh, liksom upprätthålla en optimal hälsa. Mm. Mm. Det är inga speciella liksom, kostråd du ger? Jag tänker på patienter du tar emot och så vidare. Ja, jag själv försöker att äta um, i det som är i säsong, mm. och det som är närproducerat. Mm. Och om möjligt för, liksom i småskaligt, eh, alltså från små gårdar. Mm. Det är också svårt eh, att mm. få tag på. Mm. Eh, jag, försöker, jag äter ganska mycket kött, och då försöker jag äta viltkött framför allt. Mm. Eh, så... Ja, jag tror att det är eh, att försöka äta det som är i säsong mm. och försöka äta en varierad kost. Jag tror att många idag äter äter ja, för få mm. olika typer av råvaror. Att Man har liksom kanske sina go-to, mm. och att man... Ja, så att också utmana sig själv där lite grann. Mm. Mm. Ser du några så här typiska näringsbrister eh, när du tar emot klienter eller patienter? Ja, eh, det gör jag väl. Det är jag jobbar... En, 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 en del av mina klienter är... Kvinnor som håller på med yoga. mycket mm. eh, och Många av dem är också veganer och mm. vegetarianer. och Där kan man ju se... Även fast de är väldigt duktiga, mm. så är det tyvärr så också... att Det, det, jag tror att det, är, det är svårt för många att upprätthålla liksom en eh, bra eh, mineral och vitaminbalans. Där så att där är det väl många som, som har näringsbrister. Eh, och Det kan ju liksom te sig på att de har allt från konstiga smärtor som de kommer till mig för. Liksom i första, ja. I, i, ja, det är liksom ont i ryggen och sen så mm. liksom efter några gånger märker man att smärtan flyttar på sig. Det, liksom, det är inte en, en vanlig mm. eh, nerv eller smärtproblematik. Um, och det är inte heller så himla lätt att... För, för någon som kanske följer en kost mm. um, så kan det vara... Många gånger när man byter till en diet, mm. eller startar med en diet, mm. så känner man en väldigt stor förändring och skillnad mm. i starten. Mm. Eh, och, sen, och, det behöver inte, det, och det kan vara från vad man än byter till. Mm. Det kan vara för, kanske för att man minskar på kolhydrater eller man testar något nytt. Och, mm. eh, så att då kanske man känner, Om gud det här är jättebra för mig. Mm. Men sen efter ett år med den där kosten mm. så kanske det är att man har missat och få i sig viktiga eh, ämnen som kroppen verkligen behöver. Mm. Men då är det svårt att se, när man liksom tänker, va, men, det här har ju, men det är svårt att koppla ihop det då, Visst, när det liksom har, mm. så att det kan vara väldigt... Eh, och Sen så finns det ju andra aspekter också, men till exempel när det kommer till veganer. som- mm. De vill ju inte... Eh, ja- Det är etiska skäl, till exempel, eller mm. Så att det är svårt, kanske, ibland att påverka också. Mm. Alltså som, jag vill inte, de, det är ju deras beslut vad de mm. vill äta, och många gånger så kan det vara också väldigt svårt att- Ja, det är då är det en mm. väldigt bra grej för de mm. som inte liksom, vill äta kött. till exempel. Som ett komplement. För... Ja, ja, det är ett måste nästan för många. Jag tänker på det När du just tar emot klienter, är det någonting du tar upp ganska tidigt då, i, när, när, i en undersökning? och så vidare? Hur kostvanor och näringstillskott ser ut? Eller kommer det senare, så som du beskrev, då, det är en smärtproblematik och då utgår du från den först? Eller? Ja, jag, jag... När någon kommer till mig så är det mm. oftast då med en att de har ja, problem i muskelapparaten. Mm. Mm. Och då har jag lärt mig mm. att det inte alltid är det bästa för mig att direkt säga att jag tror att det har med kosten att göra. till exempel. Nej. För att Det kan bli en liten krock. Eller mismatch. Okay. Ehm. De man förväntar sig att du ska trycka på muskeln istället. Ja exakt. Men vi tar en ordentlig anamnes, man kollar liksom, mm. sjukdomshistoria och liksom, kollar, hur deras livsstilar, vad mm. de äter och hur de sover, och så. Ehm. och sen får jag ett hum och Det är inte alltid det. Alltså min känsla heller stämmer. Mm. Så att, men sen efter ett par gånger, när man kanske har för, eh, um, vunnit klientens förtroende mm. så kanske man kan börja liksom så nåt frö. Och det är också många gånger så är det ju... Um, när det kommer in en person... Mm. Det kan ju vara, ja, man kan ju göra stora förändringar med alla personer. Det kan vara, ja, men, oj, Du är uppe till tolv på nätterna. Mm. Eh, du skulle behöva gå och lägga klockan tio, och du behöver äta lite mer protein mm. och du behöver röra på dig fem gånger i veckan. och så ska du göra de här övningarna fem gånger om dagen, och du mm. så ska du dricka två och en halv liter vatten och så ska du meditera. Mm. Så, så det blir liksom kanske lite för mycket på ja, en alltså. gång. Så Då får man ha en liten känsla av vad personen med. Ja, och så ja. välja en sak, kanske. Mm. och Börja med den, så de gör den saken ordentligt. för Om de får tio saker... så blir mm. det kanske bara kaos av allting, och de vet heller inte riktigt vad som, mm. vad som gör vad. Men om de startar med en sak och gör den ordentligt mm. så kan de få en känsla för... Ja, men det här, oj, okay, när jag gör det här så upplever jag det här i min kropp och det gör verkligen skillnad. Mm. och Sen kan man introducera någon ny sak, och sen en till sak. Mm. En sak i taget, som du sa. <laughs> Eh, jag tänker, ser du någon ny trend inom rörelse och hälsa som du tror kommer att ha stor påverkan på, på oss i framtiden? Inom rörelse och hälsa? Mm. Mm. Ja, jag tror det känns ju som en stor trend just nu med äh, kvinnlig hälsa. och mm. Det känns ju som att den, den... kanske har hållit på i några år, men det känns mm. som en positiv trend. i alla fall för det känns, som att det... Det behövs, kanske. Ja. Mm. Komplex att vara kvinna. Mm. Cykler och mm. barnafödande och mm. så vidare. Mm. Mm. Jag tänker också så att Det här med att utmana sig själv... Att nu har ju du gjort extrema saker i djungeln och i Nordnorge. Mm. <laughs> Ser du en trend i det här, då? att man vill ut i vildmarken och utmana sig? lite? Mm. Det vet jag inte om jag har sett någon trend av direkt. Men eh, Jag märker ju att folk ändå har ett liksom sug mm. efter det. Men för många eh, liksom upplever det också som ett stort steg att komma mm. ut i naturen. Mm. Eh, det, men Det är någonting jag skriver om i boken, också. Hur, hur läkande och stärkande naturen kan få vara för oss, och hur mm. man kan liksom börja närmare sig. För att jag tror att Det, egentligen, det är liksom vårt ursprungliga... Mm. Hem, tror jag. Mm. Eh, vi, vi, vi kommer därifrån. Så att, eh, vi mår bra av att tillbringa mycket tid här. Mm. Mm. Eh, ja, Så Jag hoppas att det blir en trend, i alla fall. att vi mm. kommer vara mer ute i vildmarken. Om jag vill bestiga Kebnekaise, mm. hur ska jag förbereda mig då? då? Ja, men då hur, mm. ha, har, har du gjort några bergsbestigningar tidigare? Mm. Har du vandrat någonting i fjällen? Ja, lite grann. Ja. Inte... Hur ofta tränar du på gym? Och... Ja, men två, tre gånger i veckan. Ja. Ja. Nej, men då skulle jag rekommendera att göra det någon gång i sommar. Då. Mm. och att du gradvis nu börjar... Kanske börja med kanske lite fo mer fokus på benträning, styrketräningen. Mm. Bygga upp en bra grund här i några månader och sen gradvis börja implementera mer äh, Antingen gå på en trappmaskin eller gå i typ Hammarbybacken. Man kan ju ta två rutter. så Antingen den östra, som mm. är lite kortare men lite mer äventyrlig. Mm. och Då ska man ha lite koll på glaciär och lite via och så. Eller så går man västra leden, som är lite längre. och Där är det bara gå, gå, gå. Mm. Och det är tung, tyngre än många tror, så att var mm. liksom förberedd på att det kommer vara många timmars gå. Mm. Och det, det, då tror jag att en trappmaskin eller liksom, nöta timmar i Hammarbybacken kommer att göra väldigt gott. Mm. Mm. Och sen lite sen en sak i taget, och inte stressa upp med onödan för vad som komma, ska eller mm. kan hända. Så om jag ska upp på Kebnekaise, vad, vad är nästa steg för dig? då? Vad ska du göra? Ja, men jag hoppas bestiga... I alla fall försöka bestiga Mount Everest nästa år. Oj! Mm. Wow! Ja, eh... Men ja, det är många bitar som måste klaffa. Mm. Så att det, ja, men det, det är ett äventyr som jag håller på att planera för. Jag hoppas att det går i lås. Mm. Eh, så det är väl nästa stora äventyr. Eh, så att Det är mycket träning inför det. Mm. Mm. Berätta, hur, hur tränar man då, förutom trappmaskinen? Då mm. då? Ja, just nu då kör jag konditionsträning sex gånger i veckan. Mm. Eh, och Då har jag ett konditionsupplägg från min konditionstränare Jeff på Activitus. Och då, varje månad så får jag liksom ett nytt block. Eh, så just nu så är det två löppass i veckan mm. två pass i Hammarbybacken och eh, två pass på trappmaskinen. Eh, om jag kommer ihåg rätt. Ja. Och sen, så kör två, benpass, ett, och sen kör jag även fyra styrkapass. två benpass, två överkroppspass och jag två stycken klätterpass i veckan. Mm. Mm. Så du förbereder verkligen din kropp fysiskt. här hör jag. Mm. Men eh, mentalt och kosten, då? Mm. Är det någon strikt kosthållning här? Eller? Eh, nej men Jag försöker. Nu tror jag, när man, när jag är inte så van att träna så mycket kondition. Mm. Eh, och det tar ganska mycket kalorier. Mm. Så att det, det, jag behöver inte vara liksom så strikt med kosthållning utan det, jag behöver äta mycket mat. Mm. Ja. Mycket proteiner. Då. Mycket proteiner och mm. kolhydrat, mycket kolhydrater och fett också för att mm. få i mig den här liksom energin som, mm. som kroppen gör, gör sig av med när jag äh, springer mycket och det. Ja, står mm. i flera timmar på trappmaskinen. Mm. Så att det, eh, men jag lagar mm. mycket mat hemma så det tycker jag tycker om att gör ett stort... Eh, sen Ja, ett det mm. på söndagar. Mm. Och sen har jag det liksom i, Fram till på torsdagen, kanske. Då mm. kommer nästa storkok. Nej, men då brukar jag, liksom, då börjar jag brukar mm. börja unna mig lite, eh, lite lyxigare maträtter. Mm. Mm. Ja. Mm. Man kanske äter ut någon gång. Eller? Just det. Mm. Mm. Upp uppskattar sig lite mer då, kanske. Ja verkligen. Jonas, alla våra gäster i vår podd de brukar få svara på en avslutande fråga. Och då är det, Vad är ditt bästa hälsotips just nu? Eh, men nu får du inte säga någonting som du tidigare har sagt. Nej. <laughs> Men det är ändå närvaro som jag tycker är kanske det absolut viktigaste. Och, men Mitt bästa tips då, det är att försöka komma på saker att göra. Varje gång jag ska till exempel göra någonting nytt idag, mm. under dagen till exempel om jag men nu ska jag gå ut, eller nu ska jag ta ett samtal, eller nu ska jag gå in i ett möte eller nu ska jag sätta mig vid datorn eller nu ska jag prata med dig mm. Innan jag gör någonting nytt varje gång, försöka att landa i mig själv. Okay. Eh, och då Till exempel genom att känna på sitt andetag. Mm. Eh, men du kan göra dig själv närvarande med allting annat som är närvarande. Så Allting du kan se på, allting du kan lyssna till mm. allting du kan lukta och smaka på, allting du kan känna och ta på. Men då bara. Kanske ta några djupa, långsamma andetag och känna på dem. Mm. Och sen gå in i mötet eller sen ta telefonsamtalet eller sen svara på det här mejlet. Mm. Så det är ett, en liten grej man kan göra. Men om man har den här rutinen så mm. kommer man bjuda in till mer och mer närvaro. Och ju mer närvarande man är, desto fler saker runt omkring en kommer man upptäcka som vill bjuda in till ännu mer närvaro. Mm. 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 Häftigt. Spännande råd, verkligen. Mm. Mm. Du, tack för alla spännande tips, Jonas, och för att du ville gästa. Hälsa kommer inifrån. Eh, Om våra lyssnare skulle vilja komma i kontakt med dig, var, var når man dig bäst? Ja... Eh, då är det antingen på min hemsida naprapatjonas.se mm. eller på, så finns jag på sociala medier på, som Jonas. Just det. Mm. Mm. Bra. Men du, då vill jag tacka dig så hemskt mycket för att du har varit med oss idag och delat med dig av både spännande historier, och råd och tips. Och allt möjligt. och Tack för att jag fick komma. Och Tack, kära lyssnare, för att du har lyssnat till oss i det här avsnittet. Har du några följdfrågor kring något vi tog upp i dagens avsnitt är du varmt välkommen att skriva till oss på, på Instagram. Vi svarar mer än gärna på dina frågor. Så. Tack för oss och hej då! Hej då!